Välkommen Nahid Persson Sarvestani. Tack så mycket. Den här filmen fick ju då sin början för 4 år sedan, våren 2009. Det kanske är en självklar fråga, men vad var det då som hände, som inspirerade dig? Det var när jag satt och tittade på tv och såg demonstrationerna i Iran på grund av att det var val. 2009 var val i Iran, och sen för första gången ungdomarna ville verkligen delta i valet, och det var de flesta deltog i valet för att välja det president som de ville ha, men det blev fusk. Så den som valde presidenten var inte de, det var den högsta ledaren. Och då miljoner ungdomar kom till gatorna och demonstrerade, och för att de ville ha sin rättighet. Men tyvärr, det som de träffade på var att bli arresterad, bli dödad på gatorna och många avrättat i fängelserna. Och det var när jag såg alla de här demonstrationerna på gatorna, så var det som en repris för den tiden som jag själv var en revolutionär. Och då, det var 30 år sedan det där hände, revolutionen i Iran. Och jag hade försökt ignorera allt det här, för att det var smärtsamt att prata om det eller att minnas allt det här. Men jag kände att det gick inte att vänta längre. Så det gjorde att jag letade efter mina vänner som satt i fängelse som arresterades när jag kunde fly från Iran. Och jag ville även veta vad som hände med min bror som blev arresterad den natten jag kunde fly. Vad var det starkaste minnet vad är ditt starkaste minne från inspelningen? Det var när du vet, min bror var 3 år yngre än mig när han blev satt i fängelse och avrättades, men ingen i familjen ville veta vad som hände honom, för det var smärtsamt. Och inte jag heller, för att den skulden som jag kände att han blev arresterad, det var mitt fel. Det var jag som hade fått honom i vår organisation. Och därför det här skulden gjorde att jag ignorerade frågan. Och när jag fick tag under filminspelningen, fick tag i hans cellkamrater. Och de berättade om Rostan. Det var precis som om det hade hänt nu. Just den stunden. 28 år hade gått, men ändå hade jag inte fattat det här smärtan, hur stort det var. Att när de berättade, det var precis som jag fick bild av min bror, hur han var. Vem hoppas du ser den här filmen? Jag hoppas mest, den har visats på många festivaler runt om världen och folk tittar på den. Men jag vill verkligen att alla människor ska se det och reagera, inte bara se och tycka synd om det här. Och även regeringar som har väldigt gott samarbete med Iran, som Sverige till exempel, att agera på något sätt när de ser det. Tack så mycket. Min stulna revolution har premiär den 18 oktober.